God morgon mina vänner och mycket varmt välkomna ska ni vara till dagens seminarium mot 2030 ledarskap i en ny tid som arrangeras av Stockholm Environment Institute och Världsnaturfonden, WWF. Jag heter Mia Odabas, jag är ekonomijournalist i botten, har jobbat på SVT och Svenska Dagbladet i många år och modererat har jag också gjort länge, inte minst i de här frågorna som ju har varit heta under många år nu. Idag ska vi fördjupa oss lite i vilket ledarskap vi behöver för att nå målen i Agenda 2030. Vilket ledarskap behövs från olika sektorer och hur ska vi göra för att nå dit med flera väldigt spännande personer. Och tillsammans med er förstås, vi vet att ni gillar att prata och diskutera och reflektera och det ska ni få möjlighet att göra. Så vi kommer att ha lite presentationer här inledningsvis och sen ska ni få prata med varandra lite grann och också med de som har presenterat på scenen. Vi börjar med att hälsa arrangörerna välkomna upp. Johan Kylenstierna, avgående vd för SI och Håkan Wirtén som är generalsekreterare för Världsnaturfonden. Välkomna, en applåd till de här herrarna. Hej! Hej och välkomna till ert eget seminarium. Johan, det här är tredje året i rad ni gör på det här temat tillsammans. Varför är det här så viktigt? Jo, men det här är viktigt. Ska vi se, funkar den här? Hallå. Ja, det gör det nog. Det här är viktigt därför att vi kunde se, framförallt eftersom det här kopplat mycket till näringslivets roll, vi kunde se inför både de här hållbarhetsmålen och klimatförhandlingarna i Paris att nya aktörer och framförallt näringslivet spelade en väldigt viktig roll för att vi skulle få de här avtalen på plats. Nu är det ju lika viktigt om vi verkligen ska få verkstad av det här att de här aktörerna också fortsätter att driva förändringsprocesserna och frågorna. Och det handlar väldigt mycket både om då näringslivet i stort och individer. Så att vi tycker att det har varit väldigt roligt att ha den här kombinationen tillsammans med Världsnaturfonden och någon näringslivsaktör. I år är det IVA och vi är här. Vi har haft andra tidigare, Handelshögskolan och Skandia. Och jag vill faktiskt bara jättekort passa på att tacka Anna Nordgren och Mats Landén från Världsnaturfonden och Anna Lövdal från SI som har varit med och anordnat det här. Kan vi inte ge dem en start? Ja, men det gör vi. Nu kikar fram det bakom. Det är de som ligger bakom mycket av den här agendan. Håkan, vad säger du? Vad är er ingång i det här? Nej, men alltså, särskilt just dagens tema också med ledarskap. För att det är ledarskap som avgör om vi kommer lyckas eller inte. Och då tänker jag inte bara på högsta ledarskapets ledarskap, utan ledarskap på alla nivåer. Mm. Det personliga ledarskapet som måste genomsyra allt vi gör. Och därför är det här, ja, det är viktigt varje år, men det känns nästan extra viktigt idag när vi pratar ledarskap, och då menar jag verkligen på alla nivåer. Mm. Johan, jag vet att du var på det här Macrons One Planet Summit i Paris, toppmötet där. Apropå ledarskap som Håkan nämner här, det här klimatledarskapet har det ju pratats mycket om. Trump som hoppar av och vem tar bollen och sådär, och Macron har ju räckt upp handen. Hur ser klimatledarskapet ut i dessa tider? Ja, det här mötet i Paris var ju väldigt viktigt därför att det skulle på något sätt bekräfta ändå att förändringstakten att följa upp Paris finns fortfarande på den politiska nivån. Och det var väldigt många politiker där. Macron höll ett väldigt starkt tal. USA var ju inte där på den nivån. Men det som var spännande och det som fortsatt visar den här kraften framåt, det var ju att det var oerhört många representanter från städer, från näringsliv, från regioner, alltså andra aktörer som drev på. Men det var också intressant att lyssna på de här olika sessionerna. Jag gick dels på de sessioner som mer handlade just kring hur näringslivet jobbar med de här frågorna, hur städer jobbar med de här frågorna. Och sen var det då en politisk sektion som leddes av Macron där väldigt många statsöverhuvuden och andra politiker var, bland annat Stefan Löfven också. Och det var slående ändå att se förändringar som jag tycker man såg i den diskussion som handlade om näringslivet. Därför att de pratade fortfarande mycket om naturligtvis vad näringslivet måste göra. Men det som också var spännande var att väldigt många vd:ar vågade stå fram och prata utifrån sitt eget perspektiv. Jag vill uppnå det här. Jag har ett ansvar. På den politiska sidan så är det fortfarande, ser man inte det, utan det är fortfarande väldigt svepande. Det är väldigt få, tycker jag, politiker som ställer sig fram och säger nu måste vi liksom gå längre än vad vi står idag. Och det är viktigt att vi är det politiska. Så det du beskriver är att näringslivet har tagit ett kliv framåt. Johan Rockström brukar också säga det, att politiken ligger lite efter här i ledarskapet. Håller ni med om det, Håkan? Är det så att näringslivet nu har steppat upp här? Ja, alltså jag tror att när det hackade i den politiska agendan så var det faktiskt,
i och för sig, det var också städer, kan jag säga. Borgmästare, det är också en politisk nivå som på något sätt satt lite blåslampa på den politiska agendan, men kanske framförallt näringslivet. Så att det ligger mycket i det, men nu känns det som, och det här man måste ju växelköra här, näringsliv och samhälle och individer förstås då. Så att det ligger mycket i det, men det räcker ju absolut inte. Nej, det räcker ju inte. Och vi pratar ju mycket om klimatet här, men jag vet att du hellre vill se frågan ännu lite bredare, eller hur? Jo, alltså en hållbar värld, den är möjlig, men det är jättebråttom. Och vi vet att tittar vi på klimatfrågan nu så handlar det om att halvera utsläppen varje decennium framöver, tills vi faktiskt är på nollutsläpp. Och då är det bråttom. Klockan tickar och vi är redan sent ute, men det är möjligt. Och då kan man fråga sig, vad är det för tidsperspektiv vi har för ögonen som ledare? Och ledare på olika nivåer igen då, vd, ägare. Har vi verkligen gått till botten med vilket tidsperspektiv vi har för ögonen? Om det är aktiekursen eller kvartalsrapporten eller det här, vi måste halvera varje kvartal. Och det tycker jag att vi måste riktigt gå till botten med. Vad är det för tidsperspektiv vi har? För det är ingen som inte vill att vi ska ha en hållbar värld inom den här tiden vi har på oss. Du menar att det är lätt för företagsledarna att säga så här att ja, men vi ska leverera en lönsamhet här som är x procent den 4 mars och sen så ska vi göra lite för klimatet också, men det är ja, inte så. Ja, så vi kanske gör lite grann så här på många nivåer att ja, men vi måste fixa det här först. Vi måste fixa lönsamheten först. Ja, och sen. Och då vet vi att det blir ingen lönsamhet sen. Nej. Så att varför inte liksom sätta om henne nu. Men låt mig bara säga en sak till också, det är att vi hamnar ofta, när vi pratar SDG och hållbarhetsmål, så hamnar vi ofta i just klimatfrågan, som är en ödesfråga. Men låt oss inte glömma bort att det som står precis för dörren, även om vi ser klimatförändringar just nu, det är ekosystemet. Det är ännu mer bråttom tyvärr med ekosystemet, så låt oss inte glömma bort det. Och det larmar bort om insekter och så vidare. Einstein sa för nästan 100 år sedan att inom fyra, eller inga insekter så dör mänskligt inom 4 år. Han har haft rätt i allt annat, så att, varför skulle han ta med det? Så att, låt oss inte glömma bort den biologiska mångfalden i ekosystemen. För här är företag och näringsliven precis lika viktiga, om inte viktigare. Håller du med om det här ledarskapet, att det ändå blir, även om näringslivet kliver fram, så kanske man gör det mer i ord än i handling ännu, eller är det... Jo, men jag håller med om det delvis, och framförallt det är därför sånt här seminarium är så viktigt, att våga också diskutera de frågor där ledarskap blir att handla också om att gå utanför det som känns bekvämt. Jag tycker att det är intressant med World Economic Forum som är just nu, det kallas det här globala elitmötet, de träffas år efter år och de pratar år efter år om alla globala risker, och då så frågar de sig på något sätt indirekt, vem ska göra någonting åt det här då? Men det är ju de. Alltså de är ju där. 2000 av de globala ledarna. Det är ju inga, om inte de kan göra någonting, vem ska då göra det? Och det som är intressant är att i Global Risk Report i år igen så hamnar liksom alla miljörisker högst upp. De är mest sannolika, störst impact. Och sen finns det de mera sociala dimensionerna som hamnar lite längre ner. Oxfam kommer samtidigt med en rapport som pekar på att 80% av den ökade liksom, vad säger man, förmögenheten i världen hamnar hos den rikaste 1%. Och det här är en näringslivsfråga också, därför att mycket av den politik som förs runt om i världen som innebär att vi får den här sneda fördelningen mellan resurser, den handlar väldigt mycket om näringslivet, hur de spelar gentemot politiken också. Så det finns en mörk sida hos näringslivet som handlar om fördelningsfrågor, lönestruktur och så vidare. Det här och korruption, det här måste näringslivet också våga prata, för det är en lika viktig del av Agenda 2030, och vi lyckas aldrig med klimat- och miljömål om inte också de här sociala dimensionerna den hanteras. Socioekonomiska agendan ska såklart vara med. Det här är en bra ingång till nästa talare. Så Johan och Håkan, stort och varmt tack för tack, dagens tack. Seminarium. Tack, nu har vi min mikrofon på också. Ja, nu har du mitt mikrofon. Lagom tills det var slut på talartiden. Hörrni, om ni vill twittra så gör gärna det, och det är enkelt. Hashtaggen är nämligen mot 2030. Så att hashtag mot 2030, häng med där i flödet. Precis som både Johan och Håkan var inne på här, så är det ju viktigt att ha stora visioner och att prata, inte minst från näringslivets håll men också från politiken. Men det är ju om möjligt ännu viktigare att göra någonting. Och skillnaden här mellan att prata och att göra, det är nämligen så att det hjälper inte att besluta om höga mål och fina policies. Det kan till och med vara ett sätt och slippa genomföra dem. Och det är inte säkert att total transparens och högsta ambitioner hjälper till med mest handlingar. Ibland kan det faktiskt vara bra med lite hyckleri också. Nu ska ni få höra något som ni inte har väntat er. Så att de närmaste 20 minuterna tror jag kommer rucka om lite grann, och så ska vi diskutera det sen. Välkommen professor Nils Brunsson från Uppsala universitet.
Hej. Ja, det här var vad de grafförerna ville jag skulle tala om. Vad jag kommer att tala om är det där. Och jag ska börja med två beslut i klimat som har med klimatfrågan att göra. Och det ena är det så kallade Parisavtalet för 2 år sedan någonting. Där man beslutade att om 15 år eller sånt där så ska man ha löst det här problemet med klimaten. Och det andra beslutet är president Trumps beslut att om 4 år då frånträda det här avtalet. Och den fråga jag ställer här är vilket av de här besluten var bra för klimatet och vilket var dåligt för klimatet. Många menar att det var bra för klimatet med Parisavtalet och att det var dåligt med det president Trumps beslut, att det var dåligt för klimatet. Jag ska försöka visa att det kanske kan vara precis tvärtom. Och för att göra det så ska jag prata lite grann om det här att vi lever i en väldigt komplex värld nu för tiden. Vi har väldigt många krav på oss. Det vi ska tänka på, alla möjliga saker som ni vet. Hur vi själva har det, hur andra har det. Det är väldigt komplext. Man ska tänka på, det finns ett uttryck som säger man ska tänka globalt, handla lokalt. Ja, det är inte lätt. Eller hur? Det är mycket lättare att tänka lokalt och handla lokalt. Det här ger upphov till en massa motstridande krav på personer, på organisationer, på stater och så vidare. En massa krav som ofta då är motstridande. Om vi tar det moderna företaget så ska det ge lönsamhet, vinst, eller hur? Det ska ge sysselsättning. Det är ju inte precis någonting som går så väl ihop med det med vinsten. Det ska vara bra arbetsplatser. Folk ska kunna utvecklas som personer på sin arbetsplats. Man ska bidra till god yttre miljö. Man ska bidra till tillväxt, innovationer, framsteg i största allmänhet. Det här är ju väldigt svårt att få ihop. Är man bra på en av de här sakerna så kanske man inte är lika bra på de andra. Och det här har ju lanserats då som det här med att man företag har corporate social responsibility, socialt ansvar och sådana saker. Och det gäller egentligen oss som privatpersoner också att vi ställs inför de här väldigt många motstridande krav. Att vi ska klara av väldigt många saker som inte riktigt går ihop. Och det här är ju, politik handlar ju väldigt mycket om det. Att få ihop motstridande krav. Politik i demokratiska stater handlar ju väldigt om det att folk har olika uppfattningar och ska man försöka få ihop det här affären och få folk att hålla ihop trots att de har alla de här olika uppfattningarna. Och därför lär sig ju företagen väldigt mycket av politiken nu för tiden. För politiken har man längst erfarenhet. Men hur gör man då för att hantera den här svåra situationen för att med ett motstridande krav? Ja, ett väldigt bra sätt. Nej, jag trycker alltid på fel. Ett väldigt bra sätt det är att prata väldigt mycket. Moderna företag har att satsa väldigt mycket på kommunikation, på informationsavdelningar, informationskonsulter och så vidare. Där de berättar om hur bra företaget är. Och det här pratet, att prata är ett väldigt lätt sätt att avspegla motstridande krav. För att det är inte uppenbart att det ena, vad man säger i ena meningen strider mot vad man säger i den andra. Om man tittar på en modern årsredovisning så innehåller de i stort sett alla värden som vi kan tänka oss. Det är allt ifrån lönsamheten till hur folk har det på jobbet, till hur man satsar på att det är bra för miljön, att det är bra för oss och vidare och vidare. Och det brukar aldrig finnas något ställe där de för ihop det, utan det är på olika uppslag. De är separata från varandra. Och det där är ju
Det känner jag, politiken, en politisk debatt är ju exakt detta. Alla talar för sin vara, så att säga. Va? Och alla, på något sätt så får vi alla tillfredsställelsen att höra att vår favoritidé, så att säga, blir representerad, avspeglad i vad politikerna säger. Beslut kan också vara ett sätt att avspegla motsträvande krav. Man kan ena dem fatta ett beslut som gynnar en grupp, ett annat resten av ett beslut som gynnar en annan. Och särskilt enkelt är det om beslut inte genomförs. Och där finns det ju väldigt många sådana beslut som har den karaktären. Många beslut man talar om i organisationen idag handlar om planer, mål, policies, värdegrunder och sådana saker. De ligger ju inte alldeles omedelbart till handling, eller hur? Utan det är ju det, utan då kan man kan ju fatta, man kan ha miljöpolicy, kan man ha arbetsmiljöpolicy, så kan man ha lönsamhetspolicy och så vidare och så vidare. Och det är ganska lätt ändå att på det sättet avspegla de här olika krav. Att försöka göra så att det tillfredsställer alla, det är ju mycket svårare och dyrare. Ibland är det logiskt omöjligt, det är inte, man kan inte både smutsa ner och inte göra det, så att säga. Och det är ju så att moderna organisationer värderas inte bara utifrån sina handlingar, utan de värderas också utifrån sina beslut och hur de pratar. Om ni tittar på hur man värderar företag till exempel, så är det här, alla de här sakerna är viktiga. Allt det här är någon slags output från organisationen. Något som man visar upp utåt. Och man kan till och med, jag har något gammalt exempel, där man kan till och med få pris för att man fattar rätt beslut. Stockholms stad för flera år, jättemånga år sedan nu, men de blev ju årets miljöhuvudstad, det var. Och det var ju bland annat för att man hade fattat beslutet om att de skulle vara fossilfria 2050. Så det kan löna sig rent ekonomiskt och ganska snabbt, så att säga. Så att, men det är inte detta jag huvudsakligen ska prata om, utan jag ska istället prata lite grann om att man kan också försöka avspegla motstridande krav genom att skilja på prat och beslutshandling. Det vill säga prata så att det tillfredsställer en grupp, ett intresse, så att säga, besluta så att det tillfredsställer ett annat, och handla sen så att det tillfredsställer ett tredje intresse. Och det där kallar jag för hyckleri då, att man skiljer på prat, beslut och handling. Och det där är ofta i situationer av motstridande krav, så ofta förutsättningen för att man ska kunna handla åt ett visst håll är att man beslutar motsatsen. För skulle man ju både besluta så det gynnar ett intresse och handla efter det, då skulle jag en grupp blir väldigt missnöjd, de som inte delar det här intresset. Va? Det är bättre på något sätt att tillfredsställa flera intressen på det här sättet då. Och beslut i sådana här situationer kan, åt ett håll kan ibland vara förutsättningen för att man ska kunna handla åt andra hållet. Så måste man göra på det sättet. Ja, vad ska vi ta för exempel? Vi kan ju ta historiska exempel. I svensk politik finns ju massor av det här. För väldigt många år sedan så skulle svenskarna hade motsägande krav när det gällde kärnkraft. Så att man tyckte det var farligt med kärnkraft, och så trodde man på den tiden att man behövde massa med el. Och det är ju motsägande krav. Man vill ha kärnkraft när man vill ha el, men vill inte ha kärnkraft för att man tyckte det var farligt. Och mycket riktigt så vann ju de alternativ som föreslog att man skulle bygga ut kärnkraften till världens största program per capita och samtidigt besluta om att lägga ner den. Så det beslutet var antagligen då förutsättningen för att man skulle kunna bygga ut kärnkraft. Det hade mött så starka protester att det inte hade gått. Va? Och för att det beslutet kompenserar liksom handlingen. Va? Så att de som kände sig oroliga för kärnkraften, ja, eller vi fick el, och den här oron för kärnkraften, det fixade vi med beslutet. Va? Hänger ni med? Ja. Men det här finns ju i massa sammanhang. Man kan ju ta svensk neutralitetspolitik efter andra världskriget, svensk vapenhandel och så vidare, är fullt av de här sakerna. Där beslut och handling inte går ihop, där handlingen möjliggörs genom beslut i motsatt riktning. Men det finns ju bara mer banala saker. Den nuvarande regeringen ska ju väga i budgetsammanhang en massa krav, och bland annat så fanns det ju starka krav på att man skulle
järnvägen ska bli bättre i Sverige. Och det vi, men då vi, i den här budgeten som ligger nu så vill man inte göra det. Man vill satsa på lite andra saker. Men då beslutar man ju kraftfullt att man ska satsa på järnvägen nästa budget, 2019. Det är inte vilken regering det är och så vidare. Och då känner vi järnvägsvänner, vi känner oss lite trygga med det. Vi protesterar inte lika starkt, förstår ni. Och skulle vi protestera så säger de naturligtvis att ja, men vi har ju beslutat att vi ska satsa på det 2019. Okej? Okay? Och de som vi istället vill ha satsning på motorvägar eller vad det kan vara, så att säga, de är lite oroliga i beslutet naturligtvis. Men annars får de ju sin motorväg. Ja. Ja, vad ska vi ta andra för exempel? Mexikos stad som är otroligt förorenad stad. De har fattat beslut om att de ska vara fossilfria 2030. Och det är antagligen förutsättningen för att man ska acceptera det här, de här föroreningarna. Eller i alla fall hjälper det till att acceptera föroreningarna med tanke på att man har ett beslut. Tänk er själva att ni ska protestera mot föroreningarna i Mexikos stad. Så går ni till statsförvaltningen och säger det här är hemskt, vi måste ändra på det. Ja visst, säger de. Vi har fattat beslut. Vi ska vara fossilfria 2030. Det är inte lätt att protestera mot det. Va? Och på det sättet så kan alltså det här beslutet möjliggöra handling åt motsatt håll då. Men det här är inte bara politik utan också i företag. Alltså har man miljöstörande verksamhet i sin verksamhet så gjuterier, målerier och såna här saker, så är det ju otroligt viktigt att man har ett långt avsnitt om sin miljöpolicy i sin årsredovisning, att man fattar beslut om att man har mål för miljön och så vidare. Alltså det går inte att smutsa ner om man inte beslutar om att man inte ska göra det. Men sådana här organisationer som inte smutsar ner, de behöver inte lägga ner så mycket krut på det, va? När jag jobbade på Handelshögskolan så vi pratade nästan aldrig om sådana här miljöpolicys. Därför vi smutsar inte ner, möjligen den intellektuella miljön smutsar ner, men det är inte lika så att säga, aktuellt i politiskt. Men däremot så blev vi anklagade för att inte vara jämställda. Vi hade bara en professor i professorskollegiet. Det var ju förskräckligt. Vad gjorde vi då? Jo, vi satsade på jämställdhetsplaner. Vi anställde jämställdhetskonsulter. Folk gick jämställdhetskurser. Och så vi behövde aldrig anställa någon kvinna. Men utan det insatsen där så hade vi varit tvungna att anställa någon. Vilket ju hade varit mycket bättre, tycker jag. Men det är en annan sak. Och mål. Mål är ju ett väldigt bra instrument för hyckleri. I alla fall när vi ska prata om mål. Därför att de är ju definitionsmässigt det vi inte gör idag. Eller hur? Så smutsar vi ner så har vi ett mål att vi inte ska smutsa ner. Gynnar vi en grupp så har vi ett mål att vi ska gynna en annan grupp. Så att ibland så kan det alltså fungera på det här sättet då att beslut åt ett visst håll då minskar sannolikheten för handling åt samma håll. Varför fungerar det här då? Varför kan man göra på det här sättet? För det finns ju en massa folk som säger så här att ja, men jag bryr mig ju inte om vad organisationer och andra eller politiker beslutar eller vad de pratar om. Jag bryr mig bara om vad de gör. Va? Okej? Då skulle det vara svåra att övertyga då. För att det spelar ingen roll vad man beslutar då. Men förstår ni, om man lär de här skeptikerna eller materialisterna så att säga vanlig beslutsteori, så kommer de flesta avseende i beslut. För vanlig beslutsteori, vår vanliga uppfattning om beslut, det är att sannolikheten för en viss handling ökar om vi fattar beslut om den. Känner ni det? Ja, precis. Så att om man tror på den teorin, då kommer man flesta avseende vid beslut. För att man tror att beslutet kommer att öka sannolikheten för den handling som man egentligen är intresserad av. Det är bara det att den teorin inte alltid stämmer. Utan det är det som jag sa, tvärtom. Och skulle då folk börja tro på den här hyckleriteorin, då skulle inte den teorin fungera längre. Så den här teorin bygger på att man tror på en annan teori. Förstår ni?
Och det är också den teorin som propagerar ständigt, den här att sannolikheten för en viss handling ökar. Enligt den här teorin som jag presenterar för er nu då, så minskar ju sannolikheten för handling i vissa situationer då, för om man beslutar åt det hållet. Så sprid inte den här teorin, för då kommer den ju att inte gälla längre om alla tror på det här som jag säger nu. Så tro inte på det här för mycket nu. Ja, det här tycker jag i alla fall är väldigt viktigt att känna till, att det kan vara så här för alla som vill, alla påtryckningsgrupper, alla som vill lobba för en bättre framtid. Ja, där hade ni det, ja. Det blir ett dilemma lite grann, eller hur? Hur ska man lobba? Ska man lobba, om man är intresserad för en viss handling till stånd, ska man lobba för att den ska beslutas också? I en situation där man vet att det är många som har andra idéer och andra krav. Eller kanske tvärtom, man ska lobba för ett beslut som går mot den handling man vill ha. För då kan man ju de andra grupperna tillfredsställas av beslutet. Och mitt intresse tillfredsställs av handlingen. Jag vet inte, det fanns länge i Stockholms stad ett beslut om att man skulle minska trafiken i innerstan. Och sen ökade det fanns jättelänge det här beslutet, var giltigt väldigt länge. Under samtidigt så ökade trafiken i innerstan. Och då är frågan, ja, om ni var lobbyister, skulle ni lobba för att fatta det beslutet en gång till? Nej, alltså för det fungerar ju väldigt bra. För att om man var missnöjd med att trafiken ökas, då gick man ju till politikerna och sa, det är ju hemskt, det ökar. Och då sa de, ja, vi har ju ett beslut om att det ska minska. Ja, vad gör vi då? Jag menar, de har gjort vad de kan. Så att, det är väl ett fall där en lobbyist som var för att trafiken skulle minska skulle lobba för motsatt beslut. Att nu ska trafiken verkligen öka. Då mobiliserar man motstånd, va? Då kan man kanske få stopp på det. Ja, det kan man diskutera. Men det intressanta är så att säga att det här är ett dilemma. Och det är ju lätt att om, det är ju lätt som lobbyist att falla i fällan. Att man alltid ska lobba för det beslut som man motsvarar den handling man ska ha. Och det är ju inte lätt, för ibland så stämmer ju vanlig beslutstri. Att sannolikheten för viss handling ökar genom att man beslutar om det. Men ibland stämmer den inte när det är sådana här motstridande krav. Och då måste man fundera på, är det handlingen man vill ha eller är det beslutet man vill ha? Åter till den här frågan då. Ja. Är ett beslut om att fixa klimatet om 15 år. Är det någonting som ökar sannolikheten för att klimatet blir bättre om 15 år? Eller minskar det? Knepigt, va? Det är inte självklart. Det kan vara så att en vanlig beslutstry gäller. Sannolikheten ökar att detta genomförs. Eller så är det tvärtom. Att de flesta som inte hänger med så mycket, de tycker att problemet är löst nu. Det här ska ju, det är fixat. Jag åker till Thailand, precis som jag bara brukar göra. För det här är ju fixat, det är beslutat om 15 år ska jag ordna det sig. Alltså det finns en risk, ja, att det är så. Och det här presidentens beslut att frånträda det här avtalet om 4 år. Ja, är det dåligt eller bra för klimatet? Där tycker jag det finns saker som talar för att det var jättebra. Att det satt ju verkligen fart på debatt, i alla fall på tankar. Jag vet inte om man kan missa att det ger handlingar direkt, men det satt i alla fall fart på folk både i Kalifornien och Europa. Det här. Det är inte så lätt att avgöra. Ja. Vill ni veta mer så kan ni läsa om sånt här. Beslut i olika skrifter. Det här är en som är på svenska. Ja. Tack så mycket för detta, Nils.
har ju du har börjat morgonen här med att komplicera saker och ting väldigt för oss. Om man ska, det här var ju väldigt tydligt, tycker jag, när du drar upp den här. Trump har gjort någonting bra för klimatet då. Och det här Parisavtalet kanske inte leder till det man trodde. Nej, alltså, jag vet inte. Det är väldigt svårt att veta. Men alltså, det är svårt att bedöma. Och det är inte självklart att det är det ena eller andra. Och det är det som är det knepiga. Va? Själv lutar jag ju åt lite grann att det här Trump var väldigt välgörande för klimatet. Att det var ett jättebra beslut. Parisavtalet, ja, jag hoppas att vanlig beslutstid gäller. Men jag tycker jag ser så många tecken på, i alla fall bland mina privata vänner och så vidare. Att, ja, men det här är ju ordnat, förstår ni? Och, så jag kan ju fixa det. Det har ju ordnat det nu. Professorns bedömning är helt enkelt att Trump har gjort mer för klimatet än Parisavtalet. Ja, jag vill inte gå så långt. Jag är väldigt osäker på det med Parisavtalet. Ja, det blir väldigt spännande att se. Men du, i det personliga ledarskapet, då, vad ska man göra för att få någonting gjort? Jag tänker till exempel, nu är det nytt år. Det är många som säger så här, nu ska jag gå ner i vikt. Nu ska jag börja träna och det är bit 2018. Mm. Och så fattar man en massa beslut och så har man träningskort och så har man dieter och hit. Ska man helt bara strunta i det där? Och då blir det man ska göra. Istället. Man ska göra istället för att besluta om en policy, så kan man ju utföra policyn helt enkelt. Mer handling än ord. Ja, det tror jag. Nils kommer tillbaka i diskussionen och då får ni också ställa era frågor. Men så länge tackar vi dig, Nils Brunsson, med en stor applåd.